Klubbstugan. Ja, god dag. Mitt namn var Fredrik Lindström. Aha. Jag ville bara prata lite grann med någon som är hemma på hundar. Jag är så orolig. Jaha, vad gäller? Min rottweiler Glenn. Ja. Han, ja. Jag får säga som det. Jag tycker att han visar tydliga tecken på att vara homosexuell. Min granne, överläkare Sten Goop, har en labrador, Örjan. Och han har flera gånger gjort närmanden mot honom. En gammal är rottweiler? Ja, han är nästan 4 år. Ja, men det... Ja, jag är så bekymrad. Och jag har försökt att presentera honom för flera olika tikar och så. Men han söker sig hela tiden till hannar. Ja, men det är en dominanshandling där med. Det är naturligt. Han gör sådana närmanden som tyder på erotik, tycker jag. Ja, ja, men det kan en hund göra. Det är en dominanshandling från hunds sida. Att han är mer dominant än den hunden än en annan hund. Jaha, hunden. Så det är ett sånt rollförhållande där. Ja. Alltså. Sten Goop har ju varit förbannad och sagt ta bort den där bögjycken. Så att nu får de inte apportera tillsammans. Men nej, då ska jag lita på att det inte är någon fara. Nej, men det är bara att du ska säga från du hundgör. Ja, det säger jag. Det säger jag åt honom, Glenn, att nej du Glenn, nu gör du inte så en gång till. Du ska säga från rycka till halsbandet. Det är en dominanshandling från hundens sida. Jaha, ja. Ja, nu ska jag berätta det för Sten Goop, så blir han lugn också. Mm. Du, jag ska tala om det för generalsekreterare Lena Modén också. Jag har presenterat Glenn för några av hennes tikar. Mm. Så kan hon lugna sig. Mm. Tack för rådet då. Ja. Tack så mycket.